My name is Marek Stankiewicz. I'm working in the castle, Grodno Castle. We are in Lower Silesia in Poland, and I am manager. Can you tell us a little about the history about this place? It's an old castle. Yeah, it's an old castle. I mean, castle. It's two parts of castle. The oldest part is from 13th, 14th century. That place, and we have a tower, and so we've got from the Middle Ages and from Renaissance. Yes. Could you take us inside the castle? Yeah, sure. Thank you. So now we are inside Grodno Castle. Yeah, we are inside the castle, the oldest part of the castle. We just came under the chapel, and now we are in the, we call the place Sień. I see that you have a skeleton in this basement. Is it real? No real, but it's the castle, Grodno Castle is it's known as from the legend about Margaret. Marek berättar historien om Margaret som var dotter till ägaren av slottet. Fadern hade hittat den perfekta maken till sin dotter. Men åldersskillnaden mellan dem var för stor, tyckte Margaret. Hon gjorde upp en plan för hur hon skulle göra sig av med sin trolovade för gott och på så sätt slippa vara hans fru. Planen gick som planerat och han föll mot sin död. Men det fanns fler ögon som vittnade dådet den dagen. Kungen blev underrättad och fattade med skam ett snabbt beslut. Margaret blev den dagen inlåst för att svälta igen. Most of people said, no, it's not real, but I speak about the story about to make one guy in the 70s made the skeleton of the Margaret. Yeah. Just for legend. Yeah, yes. Just like a replica. Grodno Castle har också ett blodigt förflutet med kopplingar till Sverige. Under åren 1618 till 1648 så varade det 30-åriga kriget och kom bli en av de längsta och mest destruktiva konflikterna i Europa. Uppskattningsvis så dödades mellan 4,5 till 8 miljoner soldater och civila. Det var också under denna tid som slottet blev attackerad av Sverige, som gjorde stor åverkan på slottet som sakta föll till ruiner.
Vi får se när vi som svenskar nu är i Grodno Castle om något i slottet kommer göra allt för att få oss att lämna. I heard some story about some white lady walking in perhaps it's Margaret that's just walking in the castle. I don't know if that's true, but we will see tonight when we investigate if something happens. Okay. It's a big castle and an old castle, so that will be interesting to see if something happened. So. Okay. But thank you so much. Thank you. Då är vi inne på Grodno Castle, alltså det här 1100-talsslottet. Ja. Alltså wow, vilket ställe. Ja, det är helt otroligt här. Ja. Helt otroligt. Och få gå här alltså, i historiens fotsteg. Och alltså, här har man berättat om det här klassiska med den här vita damen som går omkring här. Slottsspöket. Röster, fotsteg, allting. Och vi har redan hört knackningar också. Ja. På övervaket. Det var ganska häftigt. Så det börjar lite grann redan här. Och vi har också en gäst med oss. I'm going to take it in English. We have a guest with us. You can introduce yourself. Hello, my name is Simon. I'm Polish Paranormal, and today I will be a part of the team during the amazing investigation in Grodno Castle. Yeah. Thanks. Welcome. Welcome. Thank you. Så tanken är alltså att om det kommer igenom någonting på polska, men då kan ju Skyman faktiskt polska och kan översätta till oss. Precis. Och vi kommer också be han ställa olika frågor, men vi kommer ställa dem på engelska till honom så kommer han få ställa dem på polska. Så får vi se om det händer. Det är jäkligt häftigt att testa den teorin om det spelar en roll vilket språk. Vi testade lite grann när vi var i England, snackade lite engelska och sådär. Nu är vi i Polen, så börjar snacka polska och se om det blir något. Precis. Så att det kommer bli intressant nu, de här timmarna som vi har här. Och vi kommer att köra lite olika konstellationer. Vi kommer börja med att Johan, du bakom kameran. Ja. Jag och Niklas, vi går in och så kör vi sessioner och så kommer vi bytas av lite grann. Så får vi se vad Grodno Castle har att erbjuda. Spännande! Yes! Och vi kan väl säga det, den här utredningen kommer ju bli både på engelska och svenska. Ja. Vi kommer blanda polska. Och lite polska. Och lite polska. Okej, men då kör vi! Ja. Yes! Go! Ja, då är vi inne på slottet då. Första rummet. Alltså en speciell känsla att gå upp. Det är ganska lång väg upp hit. Ja. Lång korridor, så här gammalt stengolv. Och nu står vi i the Knight's room. Det är riddarnas rum. Man sitter och väntar lite på att det ska smälla eller låta någonting. Ja. Och vi får lite koll nu så här. Det är ju, alltså man har ju sett folk som går här. Kvinnor och någon den här white lady. Det är det klassiska som vi pratar om. Precis, och röster. Men vi är ju helt själva här nu. Det finns en vakt, men den vakten sitter typ 150 meter härifrån i en annan byggnad och har koll på stället. Det är helt låst i slottet, så ingen kommer in. Nej. Och bara det har jag slottet sig själv. Det är helt galet. I Polen. Men jag tänker vi börjar ta sig ut lite grejer. Gör det, jag ska ta och kolla med Trifilen här om vi kan få kontakt med någonting när jag inte står där inne. Vi vet ju om EMF när de är här. Det är väldigt lugnt i det. Tjocka väggar, knappt några EMF överhuvudtaget. Så får vi se vad som händer. Jag ska sätta den framför kameran så vi lite koll på den. Så om det är någon som är här redan nu. Someone is here with us in this room. You can go to the red light on the table. Gå till den röda lampan där. Vi går till Niklas. Får du utslag? Nej, inte den. Inget? Har vi en periscope också, så vi har en PFP som någonting kommer och rör den här antennen. If you touch this antenna,
We will see that. Om vi har någon här, rör antennen i så fall. Och vi fluxen placerad också. Jag tänker vi kör en handhållen periscope också. Som går på statiska fältet. So if we have someone in this room, can you please come to one of our devices? Om vi har någon här, kan du komma fram till någon av de sakerna vi har i handen? Eller det som är på bordet? Han blinkar till. Här. Statiskt fält här precis. Även på stolen? På stolen också? Stolen också? Ja. Här, kände av det här uppe också. Jäklar vilka rysningar jag fick här nu. Här är de. Sitter du här på stolen? Kände av det här? Det lät som steg. Bakom Johan. Jag ska kolla. Det är högre med färre ute. Är det? Var kommer det från nerifrån uppifrån? Mitt i rummet. Det är exakt här. Den lite högre. Om det är någon som står framför mig nu, kan du komma lite närmare? Om det är en kvinna som går här, kan du röra vid den här? Tycker du om att det är svenskar här på slottet? Vi har haft en döst med oss svenskar. Så det. Kommer vi ficklampa där också? What? Du börjar med ficklampa blinka istället. Vad händer? Min ficklampa håller på. Testa med K2 istället. Se om det är någon som reagerar på det jag säger. Det var jäkligt skumt innan jag kände av det där statiska fältet i den stora. Men du har det kvar där? Nej, inte nu. När det här gick, jag såg inte den att den lyste. Jag såg bara på den här handhållna periskopen att den indikerar ett statiskt fält. Någonting som är kvar här. Gillar ni att det är svenska här? You like? There are Swedish people here. Och vi har ju varit här och härjat på 1600-talet. Så de kanske gillar att det är svenskar som är här. If you want us to leave this castle, can you go to one of the lights here? När vi ska lämna det här slottet, kom till oss då. Då är vi kvar. Där fick jag igen. Här mot mig, precis. Jäklar, här känner jag av det. Han var sjukt. Det är gott, det är inget EMF utan det är statiskt. Jag känner av, jag vet inte hur jag förklarar det är så tittar, men jag känner av fältet. Så att det kommer närmare mig precis igen. Kan du göra det igen? Can you do that again? Steg. Utan, finns det när du släpar fötterna, alltså typ de säger så här lät det. Finns det när du släpar fötterna över stenen när du går där bakom mig. Det är ju rätt så höga steg som jag står med micken mot er. Ja, just det. Och jag hör det i lurarna så att det är ju rätt så tydligt. Om det är en kvinna här, då kan du komma bredvid mig där. Besök fick jag på visit. Sitter du någon av de här stolarna? Där.
Där är den. Vet du det? Ett litet utslag. Och så försvann det. Du som är här nu. Är du en man? John fick jag upp. John. Okej. Back. Bakåt säger den. Ja. Kan du röra i någonting av de där lamporna som blinkar? Det var bara det. Sursamt. Som är coolt ändå att det... Men känner du av någonting i kroppen typ att det var ett statusfält? Nej, det gjorde jag faktiskt. Jag såg bara den här. Det kommer som rysningar då och jag vet inte var de kommer. Det är nästan här. Jag går in hit. John, om du är här nu kan du komma och ställa dig bredvid mig. Can you stand next to me? Röst. Ja, Det är som en röst. så är det. Kan ni kasta någonting i det här rummet och göra något högt ljud? Can you throw something in here? Make a loud sound. Hit. Slå. Precis det jag tänkte säga. Det börjar kännas som ett obehag. Någonting som inte vill ha skara där inne. Då får du göra någonting om du ska lämna det här. Vill att vi ska ut ur det här rummet och knacka någonstans. Knock somewhere. Stair. Trappor. Tonåring. 13. Bad. Jag tänkte på den historien om den här... Lilla pojken där. Ja, flickan tänkte jag på som är släkte som inställde på sin pappa där. Där. Anden som är här nu, energin som är här nu. We grab. Vi grabbar. Vi tar Ta tag. Can you touch us? Push us? Pull our clothes? Goodbye. Goodbye. Funeral. Begravning. Hör du den? Ja. Den som sa. Is someone here? Kan du visa dig för oss? Family, familjen. Kan ni visa er här? Jag startar ett instrument där som känner av någonting rör sig. Stämmer dig borta. Kropp upp, typ. Ska vi gå ner till källaren? Det finns en källare här, det är ganska intressant. Men vi gör så att nu har jag lagt in en sån här rörelsesensor där. Och om någonting, gör det en gång. Om någonting rör så kommer det räkna. Nu är det ett event som att så vi kommer upp och det är någonting annat som jag inte har så. Det låter konstigt hela tiden. Men vi går ner till källaren då. Får vi se hur det känns där nere. Men här tänkte det fick ju innan avlösning kropp upp. Kropp upp typ. Har du avlösning med dig? Ja. Stick in den. Kolla vad du får. Vad är det som har hänt här nere? Can you tell us something what's happened here? Titta, säger det. View. Ser du det Johan i hålet där? View. Kan du ett högt ljud där nere? Can you make a loud sound down there?
Okej, vi testar källorna. Det här är det creepigaste källor jag varit med. Jag har aldrig sett så mycket spindlar i hela mitt liv. De hänger en bit ner i sin spindelväg. De är stora. Ja. Och så har de sina små kakons. Fy fan. Ja. Jag tar hellre demonen det där. Ja. Så vi sätter ut en PNB här nu. Vi riktar den åt det hållet så vi ser om det är något vi har en kamera som också kommer ta det upp. Alltså jag måste ta på huvan. Jag får krypen med kroppen. Är det någon som är här nere bas nu? Är det någon som sitter? Vad är det för svart i trappen nu? Det är ingenting. Men det ser ut som att det är något svart. Det är det? Ja. En skugga av någonting. Det försvinner här idag. Det verkar ut som att det är någon svart som sitter där. Ja. Wow, det var någonting svart som rörde sig. Vad är det? I ljuset som läker in här. Kan du göra det igen? Vi är nere i en tortyrkammare här. Vi har instrument här som... Ja, det ser jag. Här ser man ju där PB:n är. Inte så himla trevliga grejer här. Jag lägger en flux i trappen. Ja, det är det. Det jag ska göra nu är att jag ska testa polterskripten. Och polterskripten kommer också säga orden på engelska. När vi står i den här dungeon där vi har tortyrredskap och se vad de vill säga till oss. Så om det är någon här nere som vill förmedla vad de vill till oss så kan ni komma nära här nu. Använd den här, det kommer bli engelska ord. Känner några rör i min nacke precis. Ja. Använd den här, det kommer bli engelska ord. Känner några rör i min nacke precis. Ja. Använd den här, det kommer bli engelska ord. Känner några rör i min nacke precis. Ja. Det var ingen spindel utan det var med en Skall. skalle. Ja. Det känns, Correct. det känns som någon typ smekte nacken typ med fingertoppar. Frank. Frank. Okej, kan du göra det en gång till? Can you do that again? Pappa. Är inte det typ? Pappa. Ja. Is Frank your pappa? Frank, are you here? Frank, är du här? Har någon dött här nere i den här källaren? Det är som att någon står där uppe. Alltså jag är jätte... Mini. Jag måste kolla. Alltså det är som att... jag vet inte om det är ögonen som spelar ett spratt i och att det är ett blått ljus som pulserar där. Men det är som att någonting ibland står i dörröppningen i det svarta. Ja, Är det någon som står där uppe som kan komma ner hit till det här blå pulserande ljuset? ljud där inne. Vi provar riktigt en PMN åt det hållet där vi hör ljud för att se om det är någonting som passerar där. If it's someone there. Och så rimfrost nu, har det blivit så kallt där nere. Och lite längre in. Låt PMN vara kvar. Ja. Så ser nu är vi ju inne i The Crypt of Family von Zedlitz. Represent. Ja, representera. Är det deras grav? Okej. Ligger de här någonstans? Är de fortfarande kvar? Jag vet inte, jag såg det var som en radsten bakom det där. Here. Här. Där bak. Are you here with us? Jag ser att batterierna går upp. Alkohol. Och så går den ner på 0 batteriet och upp. Va?
Och de typ på att dränera utrustningen batterimässigt här. Ja. Och det är intressant, vi har haft ett hela övervaket. Och grönt där ute. Vi fick grönt ute, vi hör pipet ända hit. Ja, det är nästan Därför Johan. Lys och Johan. Ja. I trappen. Här har vi grönt. Can you do that again? Om du är här, om du precis kom in till oss här eller om du gick upp. Vad pratar vi om den här gången? Att de är på att dränera maskinen. Dränera, dra batterier. Vi har haft det på övervaket, det stängt ner en gång. Och när jag Johan står där så hör vi som någon som går typ. Så jag har någon som pillar i nacken typ. Ja. Alltså, någon pillar med fingertopparna lätt i nackhåren. Alltså det är helt sjukt. Kameran går ju ofokus hela tiden fast jag står helt still och du står still med. Jag kan inte fokusera riktigt. Nej, nu kommer jag tillbaka igen och så försvinner du ibland. Jag står helt still. Här när jag pratar om det som känner vi i nacken. Ja. Okej, kan du göra det en gång till men gör det kraftigt eller gör det på någon av de här två som står här. Rör dem i nacken. Gud. Inifrån. Här. Eller där igen. Det är så jävla yr här inne. Jag känner mig uttittad. Alltså som att jag har saker runt omkring hela tiden. Om vi säger någonting. Du har chansen att göra vad som helst här nu. You have the chance to say or do anything. Kill. Kill. Döda. Do you want to kill us? Är det det du vill? Eller är det det som har hänt dig här nere? Är det för att vi är från Sverige? Chicken. Fegisar. Ja. Vi står kvar här. Vi är inte rädd för dig. Kasta någonting här inne. Ja, jag vet inte, är det ett fönster där nere eller någonting? Jag tycker jag ser någon som rör sig där nere hela tiden. Nej, det är bra. Ja, det är självrysande. Ja. Men det är ju intressant om du såg någonting röra sig Ja, framför. det är som att det är något far framför den. Är det dig vi ser där nere? Du som kallar oss för fegisar. Och svenskarna var fegisar. Under 30-åriga kriget. Vilket årtal var det? 1600? 1600-talet. Bye. Bye. Ja. Ska vi gå vidare? Intressant med de där beröringarna. Och Så jävla yr. ja, man är väldigt... Ska vi kolla tracken då? Har vi kollat upp med någon som hade det? Står rätt på den fortfarande? Ja. Jag har inte haft någon rörelse här inne så låt de här stå fortfarande och jobba. Vi har ju Linn nu som kollar på övervaket också ifall någonting händer här inne. Ja, Linn och Skymon är ju och tittar lite grann. Ja, precis. Men vi går upp. Eller ska vi gå vidare någon annanstans? Nej, vi går upp. Vi går upp. Ja. Jag har mer ställen uppe att kolla på. Och där brukar tror jag tavlan röra på sig. Coolt. Är det något som det finns gott om i det här slottet så är det trappor. Ja, här har jag bjudit. Vi kan börja med, om du bara vänder dig om får man se, kolla korridoren bakom. Alltså en dröm korridor. Någonting passerar eller vad vi ska med. Ska jag gå och lägga mig PP där borta ifall något kommer? Men gör det. Jag måste lägga en PSD på mittgolvet här. Som tar statiska fält. Alltså jag blir så jävla yr här inne också. En speciell doft här inne. Jag är jätteandfådd, visst det är trappor. Jag är så dränerad. Ja. Det är nästan så att jag vill stå på knä. Flux har vi. Ja. Då lägger den... Det är rösten. Jag kan
Som polska röster. Ja. Jag vet inte var de kommer ifrån. Jag väntar som en tjej och en kille som pratar polska typ. Jag tänkte så här, det låter ungefär som när du har grannar. Ja. Och de pratar, så jag vet inte om det kommer uppifrån. Eller nerifrån eller från sidan. Nej. Det är jättetydligt. Hör du också? Ja. Någon som en kvinna och man på polska som pratar. Wow. Shit. Wow, det är det. Det var ansiktet. Precis som du kan säga. Va? Wow. Såg du det? Ja. Var? Här. De stod och tittade på oss. Ja, jag sätter mitt ansikte igen här. Där? Ja. Framför övervaket. Nej, övervaket var det. Finns det där, finns det nej, här, vid väggen här. Som jag ställer mig. Shit vad kallt det var. Här står jag. Här ser jag bara ett ansikte som tittar rakt på. Shit vad kallt det var. Ställ dig här Tommy, kom och känn kylan. Känn, stå där. Det där är inte normalt kyla. Känner du? Shit vad kallt det här. Ja. Det här är en kollspot som är precis runt det nu. För den är där, den är inte här. Vänta, vi måste... Johan, stick in armen här. Kom in, känn här. Kom in och ställ dig här. Känn dig in. Gå in den här. Herregud. Känner du is? Gå längre fram. Iskallt här. Och den är bara här, precis vart jag såg det ansiktet. Ja. Rice. Är du här nu med oss? Vi känner av något jättekallt här. Ice. Ser du det? På obviousen. Ice. Det är verkligen i. Det här är en cold spot precis här. Vad har du där? Ja, den sjunker fortfarande här till 15,5. Jag ska vänta till nästan 15,2 stannar den på det. 15,2 är här och vi måste ha mycket kallare alltså. Och du aktar från den. Drag down. Dra ner det. Ett EMF-utslag har vi också, 0,1 här. Och 14. Trouble. Problem. 13,9. Aura problem säger den. Vet du? Kommer du ihåg det? Ja, Du snackade om en aura. Typ, vi poddade ju om det. precis. Att det är problem med auran. Kolla. Ja, det är precis det jag menar. Det vi kan ta lite snabbt, det är att vi har ju varit iväg och utrett så jävla mycket. Och man kommer hem helt dränerad och så min sambo säger att jag låg och vibrerade. Inte fysiskt, sa hon. Hon satte handen på min kropp. Men luften runt omkring mig, som min aura, vibrerade. Ja, så den har kommit till 13,5. Nu börjar det bli varmare här igen, känner du det? Ja, jag känner det bakom mig i så fall. Ska kolla. Nej, den stiger. Ser du? Gör det? 14,2 nu. Från det var 13, någonting. Oj. Är det där? Ja, det var så. Jag vet inte hur jag ska förklara, men tänk att man går in i en frys typ. Så kallt, sån kyla är det. Precis, jag stängde av det. Nej, men det var det jag menade. Och ser det ansiktet och sen känner jag kylan bara så här. När jag går dit på exakt samma plats. Där får man, den manifestationen jag fick se där. Det krävdes så mycket av, tror jag, atmosfären runt omkring för att de skulle kunna visa sitt vita ansikte där. Ja, det kan vara en projektion som bara jag får se. Så kan vi göra så här då. Om vi står, Johan, du står där. Och så filmar du med i korridoren. Och du står där bort för mig. Då ska vi bara se om vi... Ser du lite bakom oss nu? Jajamän. Svinyr och står här bara. Kan du visa det en gång till bakom oss här? Kan vi få se ditt ansikte? Can you make some noise? Jag röstar tillbaka. Ja. Känner du något? Jag trodde det. På nacken? Jag vill säga den här spindeln i min luva. Det var inte. Man är lite på spänn för man känner i kroppen typ att det är... Precis, ska vi ta med PSDn? Ska vi lämna den precis på den platsen så går vi vidare förbi övervakningskameran också. Okej. Jag lägger den precis här. Jag lägger den här Johan. Ja. Det blir så här, jag riktar in rörelsedetektor i livet. Ja, man tänker all den historiken som är.
Och här, som sagt, om det någonting kommer och passerar så kommer vi göra det. Det kalibreras en gång till. Där har vi det. Vad var det som blinkade där inne nu? Vad fasiken var det? Har det någon som lyser där inne? Nej, såg du det? Nej. Men den kylan kommer. Det var ett grönt avloppsljus inne i det rummet. Va? Vi har inga instrument kvar inne. Ingenting kvar. Vi har PSN precis utanför här. Avlopp, som du vet, om du har ett självlysande rör. Ja. Avlopp, så här. Som den, jag först såg en hel del sjönk ihop i sig själv. Va? Startade med den här REM-funktionen också. Ja. Yttar som mig, kolla dit bort. Jag tycker det rör sig länge igång. Show yourself to us. Ser du Johan längre ner där? Ser du längst ner? Ja. Gå framför kameran en gång. Där kan du gå framför oss. Vi är från Sverige. Vi har varit här. Det har varit krig. 1600-tal, långt tillbaka. Vad tycker du om att vi är här? Do you like that we are here in this castle? If you don't like us, Vad var Det det? var en kvinna som skrek. hörde du det? Ja. Alltså det lät som någon dödsskrik eller något. Det lät någon... Stänger den. Vi kan gå in i ett rum till. Stänger den där. Släpper den nästa. Nu är vi här inne. För någonting som kan komma in här som är kvar på slottet. Får den här kronan att gunga till. Kan du flytta någon av de här stolarna om du är inne i det här rummet? Har du så mycket energi att du kan flytta någon av dem? Vi testar en spirit så får vi se vad vi får igenom. Ja, prova det. Do you hear this sound? Ja. Det lät som ja, fast... Ja. Who is here? Ja, den här får vi köra med I skärmen. Jo, precis, för att här hör jag direkt att det är bara polskrift och det är diskussion. Och så man kan hjälpa oss sen. Ta polskrift Tommy, så kör du, starta den. Det är ganska häftiga ljusfenomen här. Det är också ett ställe som får en att vilja vara tyst och bara lyssna. Ja. Jag har en spegel. Spegeln sägs ju vara förklarad. Det är som jag kan... Så får jag titta på mig själv här i spegeln. Kan du visa dig själv i mitt ansikte? Can you show yourself in my face? Or transform my face to another person? So I can see how you look like. Det här är så intressant att göra. För någon sekund där så såg det ut som en yngre tjej faktiskt. Det var lite coolt att se. Jag har ju provat det här många gånger på museet, men jag har inte sett någonting. Nej. Då har du hållit skriften under mot ansiktet. Då står det utanför inte blinka. 13 yngre flicka så här. Aggression. Ta den inte utan så här. Håll den så typ alltså.
Och så bara titta in i spegeln. Sorry. Nu börjar babbla direkt, jag tog den. Ja. Så bara titta rakt in. Fokusera in i spegeln. Jag säger det. Det är en mörk människa som har stor käft. Alltså ser ut som ett troll. Helt svart, men jag ser på munnen. Viska, rör på munnen så vi ser vad du vill. En gammal tår. Sorry och tear. Okay. Det som jag säger, det är man. Gammal man, ihop, trygglat ansikte, stor mun och arg som fan. Servitor. Jag tänkte att vi har ju provat att se förra gången. Jag har inte sett någonting. Nej. Men här fick jag se någonting. Det var som en yngre... Jag tror jag sa en yngre flicka någonting. Jag tycker 13. Vad sa du nu? Man. Nej, det var det jag sa. Legion, den brukar jag också få. Så den energin, eller de energierna som går bredvid oss här nu. Vill ni oss ont? Away. Den energin som går bredvid mig nu. Sluta. Den kommer inte tillbaka. Kommer du inte? Kanske de i huset då. Om det är någonting mörkare som går där. Done. Är det kvinna som är den starkaste energin här i huset? Vem var det jag såg här nere? I'm not. I'm not. Jag är inte den starkaste energin. Jag ska gå in i sista utrymmet också. Ja, det är rätt. Ska vi gå in i sista utrymmet också? Bra, då kommer vi dit. Det kanske är hit att vi ska gå. Vi har här fånga halsband. Bracelet. Kolla efter halsen. Kristall. Det vi gör, vi testar Onvoyer. Vi sätter den på... Det man kan göra med Onvoyer är att man kan sätta den på rörelse, temperatur, EMF. Och när jag startar den så sätter jag också på sakta, så kommer det få rinna bokstäver igenom här. Och då ska jag sätta den på knackningen. Och som knackar med här när de vill stava sitt namn eller se vad de startar med för frågor. Mm. You spell your name? Can you touch the device? Nice. Ja, bra. G. Touch it again. For the next letter. Knacka på den. För bra. För nästa bokstav. A. A. G, A. Jag fattar att det är något som måste knacka in för att det ska gå något. Du förstår, det är någonting som vibrerar, något som rör i bordet i så fall. E. För det är inte det här golvet. Nej. Då hade det ju... Ja. Nu när jag snappade hade det kommit i så fall. Ja. Någonting måste... Vad det? Det är fan. Det var ett andetag. Ja. Hörde du, Johan? Nej. En sån... Typ så. Ja. Ja. Någonting måste... Ja. Någonting måste... Det är kallt här igen. Känner du det? Det drar kallt till och med mina ben. Svinkallt blir det. Ja, men vi gör så här. Vi tar och avbryter det sen och så slänger vi om lite i koncentrationen här. Ja, då står vi inne här. Då har vi bytt lite konstellation. Jag står här and we're going upstairs. Exactly. Yeah. And you have this SB7. Yes.
and I have a classic kodformätare. So we're going upstairs and we see if we could feel something, find something. Or hear something. Yeah. Welcome. Pitch dark here. Yeah, pitch black. Yeah, I don't see anything. Oh my god. Here. Utslag direkt på kodformätaren. Czy możesz podejść do tego urządzenia, które Lenny trzyma w swojej ręce? What do you ask? I'm asked about go forward to this device. Okej. Du som lyckas påverka den här lampan, kan du gå upp ett steg till så kommer lampan lysa orange här. Kan jag tända upp 3 lampor för oss? Czy możesz zmienić światło, które jest na tym urządzeniu? Can you change the light in this device? There's nothing. Yeah. I see. This is the room with the mirror. Yeah, the big mirror. It's Yeah, I feel that we're like this. it's different between this room. Yeah. I get these goosebumps. It's difficult to take a breath here. I don't know why, but I feel. Gud, jag ryser i hela kroppen här. Jäklar. Yes. Jäkla skillnad mot förra andra rummet. It's a big difference. Yes, it's a big difference. Make a noise. Om vi har någon i det här rummet, kan ni snälla göra ett högt ljud för oss? Do you hear something? Yes, talk? I hear his voice. Hörde du det ljudet, Johan? Nej. I hear his voice. In that room? Yeah. Should we try this SB7? Okay, I'll try. Kobieto, czy jesteś z nami tutaj w tym pomieszczeniu? What you ask for questions? Are you here, woman? Yes. Oh, It was a response from a woman. var precis som en kvinna i rummet. This is a conversation between guy and female. Yeah. Are you here? Tak. It was a response. Tak, it's me. Yes. I asked, are you here with us? And she said yes. A gdzie jesteś? Where are you? Han hör alltså en konversation mellan en man och en kvinna. Czy możesz wydać jakiś dźwięk? Can you make a noise here? Gdzie powinniśmy iść? Do przodu czy zawrócić? Left, on the left. Vi går vidare in i ett annat rum, så kollar vi där. Should we turn that off a little bit? Okay. Just to spare the viewers from the noise. Yeah. This is much peaceful place Yeah. than other. That room is the worst. Chris is like looking. Someone is standing there. Oh my god, you see Someone that, is- Johan? Someone is standing there. Yes. Wow. Det ser ut som det är någon som står där borta. It looks like someone is standing there. Right? Yes. Czy możesz wrócić? Can you come back?
Om det var dig vi såg förut kan du komma tillbaka och ställa dig framför den här kameran. Så kommer vi se det jättetydligt i den här skärmen. Ja, då är vi tillbaka inne i slottet. Det är bara jag och Niklas som är här nu. Johan är inte med längre. Och ja, får se vad som händer. Vi har ju den här footstep-tracken bakom oss och fortfarande på en etta. Så ingenting har rört sig här. Men det händer ju mest grejer där uppe. Så jag tänker att vi tar oss uppåt. Vi får gå upp. Vad var det? Va? Vad var det för snart? Det ser jag inte. Det är som metall typ. Kom det ifrån? Vad var det? Va? Vad var det för snart? Det ser jag inte. Vilken är det stil? Vänta här. Nej. Nej. Inte fan. Fan vad skumt. Det är som någon flyttar sig bakom. Okej, då är vi uppe här nu. Det var den smället precis. Jag vet inte vart den kommer ifrån. Nej, lite bakom. Nu kommer en kyla in direkt här. Okej, can you do that sound again? Kan du göra det ljudet en gång till? Jag kör 1% kvar av batteri. Va? 21%. 21% bara? Ja. Okej, någon som dränerar batteri här nu. Laddar upp för någonting. Can take our energy to do something. 20%. Jag måste byta det. Nu har jag bytt batteri. Jag har ett 100% igen. Alltså det var otroligt fort det laddas ur batteriet direkt här. En dam som brukar gå här i korridorer. The lady who walks in this corridor, can you show yourself to us? Kan du visa dig? Someone here? Liv. Liv. Va? Första ordet när frågan någon som är här. Vet inte, jag ser inte. Det var där. Liv. Liv. Why do you want us to leave? War. Krig. Krig. Kriget var väldigt länge sedan. Men ni gillar inte att svenskarna är här inne. Känner du kylan till golvet? Ja. Run. Så är det run. Ja. Use. Du kan använda våra kroppar till att göra saker. Dränera oss på energi. Det som sa energy. Ja. Men den sa sat. Va? Ja, vad konstigt. Den Lät sa som S-A-T, men det lät som den sa energy. Energy, ja. Skrik. Hello? Hallå? Var det obvious också? If there's someone in here, can we hear you run? Can we hear you walk? Child, vilket barn. Vi har det här barnet igen nu på tavlan bakom oss Ja, där. just det. Den här. Men art också. Art också. View art. Det var ganska coolt. Ja. Titta på art. Is this young boy still in the castle? Vad låter det? Jag vet inte.
Är det bakom dig? Är det bakom mig? Det låter som små steg. Hello? Ingenting på den där. Ska vi få byta plats på den? På vilken? PDP. Ja, det är en liten kant där. Var det? Kanske. Perfekt. Står du här framför? Har du så mycket kraft att du kan röra den här på det här sättet? Can you do that? Can you please show yourself to me? Wow, det lät som en kvinna. Ska vi byta? Ska du köra? Jag kan testa. Det har jag i handen här polscripten också. Den är avstängd. Jag ska prova att ställa mig framför och se om jag kan se den där manliga gestalten och få den här att gå igång. Om det är någon som går bredvid mig eller går bredvid oss så får vi väl se. Men just nu så dras man till passagen här hela tiden. Jag vet inte varför. Den här mannen som går bredvid mig nu, som brukar visa sig, the dark figure. Det lät som någonting fladdrar bakom mig. Jag ser det igen. Du är här nu. Får jag höra din röst? Let me hear your voice. Hör du det? Nej. Det var en kvinna som skrek. Ljud. Det är en kvinna jag hör. Jag har hört henne 2 gånger. Någon som pratar härifrån eller? Nej, härifrån. I det här. Den är där här någonstans. Wow, kallt vind det var. Kallt. Ja. Nej, det här är ett sånt ställe. De blir verkligen bara stå still och lyssna. Och det är kanske lite tråkigt om man tittar på själva utredningen. Men man hör röster. Vi hör dem någonstans. Jag vet inte vart han kommer ifrån. Ljud härifrån. Precis, du ser det som låter. Ofokus också. Är det svenska kvar här? Jag tror så här, vi avbryter den här sessionen. Ja. Vi får inte jättemycket nu. Fortfarande bara en 1. Grodno Castle, detta 1100-talsslott med så mycket historia. Sällan stöter vi på platser utomlands som har en sån tragisk koppling till Sverige i och med det 30-åriga kriget som ägde rum precis här under 1600-talet. Skulle vi som svenskar omfamnas med glädje eller skulle de energier som dog av en svensk hand göra allt för att få oss att lämna?
Det som vi tar med oss från denna utredning är de ljud som vi hörde i slottet vid flera tillfällen trots att ingen var där. Vad var det som ville manifestera sig i spegeln på andra våningen som Tony och Niklas såg? Det kändes som om energierna försökte visa sig för oss på olika sätt. Vem eller vad är kvar i källaren som kallar på vår uppmärksamhet på Fluxen? Är det så att de andar som fått vara med om en tragisk död för alltid har lämnat Grodno Castle? Eller står vissa av dem kvar längst upp i det höga tornet och vaktar ett av Polens mäktigaste slott?